Eddie! Förgrömmade rockdåre! Goddag mina vänner! Ja, goddag mina vänner! Goddag, goddag mina vänner! Likväl som punkare, likväl som kristen, likväl som muslim och allt det där som jag var inne på innan, va? Och man ser de bra sakerna i varje i varje perspektiv, va? Så skulle jag kunna, så att säga, vara vem som helst. Jag är vem som helst. Jag, i och med att jag är väldigt liberal, jag accepterar det mesta som inte går ut på att skada andra människor. Jag är många personer i en, och ändå bara en person. Så är jag en globetrotter, kan man säga. Så jag reser ständigt då mellan olika känslor. Det är så, där känslan som inte passar i ena stunden passar kanske i nästa. Och i nästa stund igen så är det en annan känsla som gäller. Och jag liksom, jag är väl som en kamelont, fast på gott. Och jag försöker ta åt mig det som jag tycker är gott, som jag tycker känns bra för mig. Och då är det många gånger så att då får jag ju många gånger låsa in mig, för att omgivningen förstår inte riktigt alla mina vänningar och sådär. De tror att jag är lite schizofren, men det är det frågan om. Det är frågan om att jag är djupt liberal, så accepterar det mesta. Och Norstedts egna ord om sig själv och om skrivandet där från intervjun med den norska dokumentärfilmaren Bodil Furu från 2001. Musiken I'm a No Good Writer var hämtad från extra materialet från dokumentärfilmen om Eddie Meduza, Eleganten från vidderna, av Anakron Film. Anakron Film som nu följer upp filmen med en dubbel-CD, Musikanten från vidderna, som släpps den 20 oktober. Och Eddie fortsätter att hänföra, nu på dansbandscenen, faktiskt något som Eddie också skrev mycket låtar till. Lars Christer, som vann dansbandskampen 2008, har på sitt nya album Små ord av guld, som släpptes den 29 september, tagit med en klassiker från Eddies digra repertoar. Låten som Eddie brukade inleda sina livespelningar med, Gasen i botten. Vad brukade Eddie säga om den här låten, Peter Melin? Han sa ibland om den här låten, sa han så här: visserligen kan jag tröttna på den ibland, och då brukar jag säga gasen är botten. Men jag tycker om den så bra, och jag har alltid börjat med den. Så här kommer den, gasen i botten. Nisse i svängen en dag. Den var rätt ful i lacken, annars var allt det andra rätt bra. Jag målade om den så den blev blå, och nya hajacker köpte jag på. Nu är den färdig och det är en jävla kärra att gå. Det är rätt härligt när man tvättat av sig skiten och olja och mög. Dra på sig rena paltor och ta gänget och dra ut ett strö.
vikten efter såklart. Men ja, jag håller mina 110 och då så sticker de snart. Jag håller mig till kocka idag. De andra blandar kockandet bra. Men alla kör den coola stallen för någon fighting vill vi inte ha. Gasen i botten, nu drar vi igång. Förgrömmade rockdåre!